Vet ni om er här? Tackar. Nummer 663. Varsågoda mina damer och herrar, affischen till operans produktion av Chalmers Hanif. Visas här. Får jag 10 franc? 5 då? 5 jule. 6. Hör jag 7? 7. Går ner med 7. 8. Första. Andra. Tredje. Skål till Raoul Greve de Chagny. Tack så mycket, Jesu. Nummer 664. En träpistol och 3 dödskallar. Från 1831 års uppsättning av Meyerbeers och Bell Media. 10 franc. 10 tackar. Vem går över 10? 15. Tackar. Ingen över 15. Sålt för 15. Ert nummer här. Nummer 665. Mitt herrskap. En speldosa i papier-maché i form av en apa i persisk plysch spelande på sin bal. Detta föremål funnet i valven under teatern fungerar fortfarande, mina damer och herrar. Visas här. Har jag ett första bud på 20 franc? Se så, mina damer och herrar. 15. 15, ja. Han bjöd 20. 20 bjuder. 25. 25 här till vänster. Tack, madame. 25 bjuder. Vem bjuder 30? Åh, 30 franc bjuder. Första, andra, tredje. Sålt för 30 franc till greve de Chagny. Tack än en gång, ers nåd. Pojk. Som eftersökt klenod. Allting stämmer, det måste vara den. Din sannets väst och din symbol, så ofta hon berättat just om dig, min vän. När alla vi gått bort, lär du nog spela en. Och så nummer 666. En söndrad takkron. Några av er kanske drar er till minnes den märkliga historien om fantomen på operan. En gåta som aldrig fick sin nöjaktiga förklaring. Det har sagts oss, mina damer och herrar, att just det här är olyckstillfällets takkrona. Vår verkstad försökt att reparera den så gott det nu gick och dragit in det nya elektriska ljuset i den, så att vi ska se hur den såg ut i helt skick. Låt oss försöka driva svunna tiders spöken på flykt. Med lite upplysning, mina herrar!
norrvar. Nej, nej, signor! Vill ni vara så väl i Rom? Vi säger Rom, inte Roma! Sissi, Rom, inte Roma. Det är väldigt svårt för mig, ha? En gång till, signor Pianci, att vilken sorg! Man repeterar, som ni ser, en ny uppsättning av Hallibalans Salimon. Mina damer och herrar, här ser ni monsieur Firmé och monsieur André som ni har träffat och gått med. Monsieur Lefebvre? Men vi repeterar faktiskt här. Rom. Skulle ni vilja vara så vänliga och vänta ett litet ögonblick? Förlåt så mycket, monsieur Rie. Fortsätt för all del. Fortsätt! Tack så mycket. Ack, vilken sorg, signor. Det är Rie, vår första repetitör. En riktig tyrann är jag rätt. Ack, vilken sorg jag ser bak hos Ferdinand. Och att ha nytt av Roms enorma här. Imorgon ska vi återdrabba samman. Men hör dig kul, är till för fröjd och gammal. Främste tenor. Han är alldeles utomordentlig tillsammans med La Carlotta. Madame Curie, vår ballettmästare. Om jag ska vara uppriktig, monsieur Firmé, så är jag lättad över att slippa allt. Ja, men jag har fortfarande inte exakt fått veta varför ni drar er tillbaka. Vi är alldeles speciellt stolta över våra fina balletter. Vem är den där flickan? Det är med Curie, Madame Curies dotter. Mycket lovande ballerina, monsieur André. Mycket lovande. Du där, Kristina, är koncentrera dig. Kristina, vad heter jag? Da, är koncentrera. Svenska. Är hon släkt med violinisten? Hans dotter, tror jag. Men hon går mest omkring och drömmer till henne. Det här lägger jag. Richard Firmé och Jill André. Mina herrar, får jag presentera signora Carlotta Giudicelli, vår främsta sopran sedan 5 säsonger. Såklart, såklart. Oh, jag har med nöje kunnat följa er karriär i alla era stora roller, signora. Piacere.
Åh, signor Ubaldo Piaggi. Tvej. Ja, det är ju ett stort nöje att lära känna er. Piaggi. Om jag inte minns fel så har Elissa en mycket vacker aria i tredje akten av Hannibal. Signora Carlotta, skulle inte ni vilja sjunga den för oss som ett rent privat framförande? Om ni inte monsieur Regi har något emot det. Alltid till mina chefers tjänst. Monsieur Regi? Alltid till primadonnans tjänst. Blir två takters introduktion tillräckligt? Ja. Två takter blir mer än tillräckligt. Signora? Maestro. Jag skulle klara det. Lilla ballerina!
värt flickan! Jag har tagit sånglektioner för en framstående lärare. Och av vem då? Jag vet inte. Men inte ni också! Har man hört på maken? Utsort hus som vi måste ställa in! Låt henne provsjunga! Hon har fått en utmärkt skolning. Låt gå för det då! Andri! Från början, vad var det ändå? Mamse! Det är ingenting för mina nerver! Gör inte värre! Han kommer vara nöjd. Och ni? Ni
var en skam för teatern. Såna rande jambe och såna tande quiz ska vi bara inte tala om. Se så, vi måste repetera nu genast. Jag skulle faktiskt vilja avlägga den här visiten utan sällskap. Greven befaller. Ja du, de har visst träffats förut. Kristin Dain, var har du din röda skarf? Monsieur? Du har väl inte tappat bort den? Efter allt mitt besvär. Jag var bara 14 år och alldeles genomblöt. Bara att du hade sprungit ut i havet för att hämta min skarf. Och Raoul, så det är verkligen du! Kristin! Lilla Lotte sitter och tänker. Så du kommer ihåg det också. Lilla Lotte undrar, vad tycker jag bäst om? En docka, en kjol eller tomtar och troll. Våra picknickar på vinden, eller kakor. Gamla nordiska sagor. Ingenting sånt sa Lotte, nej. Det är skönast att snurra och höra musikens ängel som sjunger för mig. Musikens ängel som sjunger för mig. Min far sa, när jag är i himlen, mitt barn, då
ska jag skicka musikens ängel till dig. Nu är far död, Ram. Kan du tänka dig? Musikens ängel har verkligen kommit till mig. Självklart. Och nu ska vi gå och äta supé. Nej, Ram. Musikens ängel är mycket sträng. Nu är det inte bli sen. Nej, jag... Byt om nu. Jag går hämta min hatt. Med 2 minuter. Lilla Lotte. Thank you.
han var din spegelbild. Och jag var han, en mörkrets labyrint förklenar sig. Du känner nu att operans hallå finns inom mig. Musik i det hemma.
om du finner människan bakom detta missfoster. Jag är ett monster som sprider skräck, men längtar till skönheten i hemlighet. Tillbaks, de två dårarna som styr min teater saknar dig. Med hud som lik blek pergament, ett hål i ansiktet och ingen näsa alls. Ah! Tunjapsnaran! Ni måste vara på er vakt, annars kan ni få en snara om er hals. Som säger allt de vet, finner ofta att de inget förstår. Ni Bouquet bör tiga still, annars får han era tystna för gött. Mystiskt då det är så riktigt, och det är mystiskt, mystiskt med annat med. Det är rena hysteri. Först Carlotta, så Kristin, skvaller vill vi gärna ha. Det är sånt som säljer bra. Köerna blir bara längre, fast vi saknar personal. De är väck bägge två, men det går ändå. Opera, vad är med glugg och bak emot en dag när ni har markats en skandal? Helvete, allting verkar gå rått åt helvete. Inte svära så, det är bra reklam. Bör du tänka på, vi ska ha reklam. Det fattas två biljetter, varslar om succé. Du har visst fått brev, du. Aldrig, det var en kväll att minnas på, och särskilt då Kristins succé. Ingen hörde ett smack att Carlotta stack långt ifrån. Balletten var ju nätt, men piruetterna förfärliga att se. Filmen jag väntar på betalning i enlighet med mitt kontrakt. Skicka gaget så snart ni kan få det klart. Var god vän, ingen borgenär är populär, så ni bör göra som jag sagt. Vad är det för rappakalja? Vad är det för jävla tok? Signatur FPO, vem är det hon tror? Gissa vem, det är den där fantomen. Symptomen på en galning och betalning för vad då säger. Det står toxiskt som att göra. Ingen smöra säga nej, det talar ej för han är inte riktigt klar. Vad är det hon, vad är det hon, vad är det hon? Det vet väl inte får förklara. Det var väl ni som skrev detta brev. Vad är det detta? Åh nej då, är inte vi här än inte. Åh nej då, ingenting är slut att skämta. Är detta inte brevet ni skrev? Och vad är det då som vi lär ha skrev? Skrivit. Åh, inte oroligt för fröken dig. Musikens ängel ska beskydda henne. Gör inga försök att spåra henne.
Om inte ni skrev brevet, vem gjorde det då? Var är han? Jag kommer åter. Var är han? Vad är det nu? Han har ett brev som Sara Svarte på er tur. Som ni har skrivit. Visst inte. Varför ni? Det skrev det inte. Jag lovar. Här pågår här. Jag påstår att brevet inte kommer från er. Men vad står det då som jag inte skrev? Va? Era dagar här på operan er räknade. Kristin Jari kommer att ta över ert parti ikväll och bered er på det värsta om ni försöker hindra henne. Allt för långa brev för min smak och nästan alla om Kristin. Sen vi kom med det hände det annat om. Kristin är här igen. Då kan vi skjuta på vår sammankomst i sen. Har hon stött sig tösen nu? Hon åkte hem och gick till sängs. Hoppas hon trött. Får jag träffa hon henne? Hon får inte träffa någon. Ska hon sjunga ikväll? Här har jag ett brev. Får jag läsa? Snälla. Mina herrar, jag har skrivit flera brev till er av högst älskvärt slag, i vilka jag givit er detaljerade direktiv angående skötseln av min teater. Ni har inte följt mina instruktioner. Jag ger er därför en sista chans. Kristin Daje är tillbaka nu. Och inför hennes karriär kräver jag, där ni nu ska sätta upp till motto, ska den stumma pagen spelas av Carlotta. Och fröken Daje spelar rollen som grevinna, en roll som ju kräver glas för att jag. Men rollen som pagen i stol, vilket gör mitt val, som ni förstår, perfekt. Jag ska se föreställningen från min vanliga plats i loge 5, som ska hållas ledig för mig. Skulle dessa order ignoreras kommer en katastrof bortom era vildaste föreställningar drabba er. Med utmärkt högaktning, eder underdånige F.P.O. Kristin, Kristin, Kristin! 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 Inte klokt! Vad tror ni för spannar? Signor! Signora, som ni ju till Kristin Daje spelar rollen som parsen, den stumma rollen. Carlotta gör det vinnas parti. Det borde skämmas. Prima donna ni
kamp och skrik och applåder. Låt dem få höra er sången en gång. Tala ni ihop till dem. Riva dem förtrollas igen. Tänk på mitt kamp i alla fall. Oh,
Men det sällskap skulle jag nog helst vilja ägna mig åt själv. Det får han, den gamle idioten! Jag har länge misstäckt hennes otrohet. Jag stannar hemma och spionerar på henne i hemlighet. Adio! Thank you.
olyckshändelse! Det var en vanlig olyckshändelse! Kristin, följ med mig! Nej, vi måste upp på taket där vi är säkra! Varför sprang vi hit? Vi får stanna. Vi måste ner. Han tar dig, hans blick finns överallt. Du måste tiga. Så hans blick har tältat dödat flera tusen män. Vilken ska ha det? Fantomen finns i sagor, Kristin. Det finns inga obra fantomer. Finns inga opera fantomer. Ram, jag var där i en underjord utan dag, i en värld där solen tärs av mörkret. Jag såg honom och sen ska förstöra dem. Så jag ser blod i sida. Låt mig i din morgon, när natten slog och flyr, låt mig.
ljusa framför dig när mörka makt och stör dig. Jag vill känna frihet, vill se hur dagen blir. Bara följ med mig, beskydda mig och led mig. Så ta min kärlek och min tro för alltid. Låt mig ta dig i min ensamhet. Lova mig att alltid följa med mig. Följa mig vart väg. Yeah.